Det är natt. Det är natten mellan julafton och juldagen. Och det ute råder mörker som när Gud i skapelsen sade sitt var det ljus. Och mörker rådde när Gud steg in i sin skapelse på julnatten. Och natt rådde också senare när Gud genom Jesus Kristus besegrade döden i påsknatten. Välkommen att fira julnattens mässa, där det folk som vandrar i mörkret ska se ett stort ljus. Guds faderns, sonens och den helige andes namn. Amen. Vi firar i natt att Jesus föds in i våra liv och in i vår värld. I Hebreerbrevet läser vi: han som är utstrålningen av Guds härlighet har renat oss från synden. Han som blev ett litet barn är den som har renat oss också från synden. Han gör det för att han är Gud, och som Gud är han allsmäktig. Han gör det
för att han blev människa och kan försona synd. Han gör det för att han ger sitt liv för oss alla. Det är mycket att ta in, och vi kan egentligen bara vara stilla inför undret som sker, mysteriet, och så ta emot fullkomlig frälsning. Låt oss gå till stallet, tillbe och bekänna Jesus. Jag bekänner inför dig, helige Gud, att jag ofta och på många sätt har syndat med tankar, ord och gärningar. Tänk på mig i barmhärtighet och förlåt mig för Jesu Kristi skull vad jag brutit. Herre, hör nu varje hjärtas tysta bekännelse. Jesu Guds sons blod renar oss från all synd. Detta litar jag på och vill ta emot förlåtelsen för Jesu Kristi skull. Till dig som ber om förlåtelse säger jag på Jesu Kristi uppdrag: dina synder är förlåtna, i Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Käre Fader i himlen, vi tackar dig för syndernas förlåtelse genom Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Helige Herre Gud, helige starke Gud, helige barmhärtige frälsare, du evige Gud, förbarma dig över oss. Himmelens och jordens Herre, du som låter denna heliga natt lysas upp av det sanna ljuset, låt oss alltid vandra i dess sken, så att vi en gång i himmelen får skåda din härlighet. Genom din son Jesus Kristus, vår Herre och Gud, som är dig Fader och den helige Ande, lever och råder från evighet till evighet. Amen. Låt oss nu lyssna till Guds ord.
Julnattens gammaltestamentliga läsning är hämtad ur profeten Jesaja, kapitel 9, verserna 2-7. Natten ska vika där ångest nu råder. Det folk som vandrar i mörkret ser ett stort ljus över dem som bor i mörkrets land, strålar ljuset fram. Du låter jublet stiga, du gör glädjen stor. Det gläds inför dig som man gläds vid skörden, som man jublar när bytet fördelas. Oket som tyngde dem, stången på deras axlar, förtryckarens piska bryter du sönder, som den dag då Midjan besegrades. Stöven som bars i striden och manteln som fläckats av blod. Allt detta ska brännas, förtäras av eld. Ty ett barn har fötts, en son är oss given. Väldet är lagt på hans axlar, och detta är hans namn. Allvis härskare, gudomlig hjälte, evig fader, fredsfurste. Väldet ska bli stort, fredens välsignelser utan gräns för Davids tron och hans rike. Det ska befästas och hållas vid makt med rätt och rättfärdighet nu och för evigt. Herren Sebaots lidelse ska göra detta. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Episteltexten är hämtad från Hebreerbrevet, första kapitlet, verserna 1-6. Många gånger och på många sätt talade Gud i forna tider till våra fäder genom profeterna. Men nu vid denna tidens slut
har han talat till oss genom sin son, som han har insatt till att ärva allting, liksom han också har skapat världen genom honom. Och han som är utstrålningen av Guds härlighet och en avbild av hans väsen och som bär upp allt med kraften i sitt ord, har renat oss från synden och sitter på majestätets högra sida i höjden. Han har blivit lika mycket mäktigare än änglarna, som det namn han fått i arv är mer för mer än deras. Ty aldrig har Gud sagt till någon ängel: du är min son, jag har fött dig idag. Eller: jag ska vara hans fader och han ska vara min son. Och när han låter sin förstfödde son träda in i världen säger han: alla Guds änglar ska hylla honom. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Så får vi upplyfta våra hjärtan till Gud och lyssna till julnattens heliga evangelium. Så skriver evangelisten Lukas.
Vid den tiden utfärdade kejsar Augustus en förordning om att hela världen skulle skattskrivas. Det var den första skattskrivningen och den hölls när Quirinius var ståthållare i Syrien. Alla gick då för att skattskriva sig, var och en till sin stad. Och Josef, som genom sin härkomst hörde till Davids hus, begav sig från Nasaret i Galileen upp till Judeen, till Davids stad Betlehem, för att skattskriva sig tillsammans med Maria, sin trolovade, som väntade sitt barn. Medan de befann sig där var tiden inne för henne att föda, och hon födde en son, den förstfödde. Hon lindade honom och la honom i en krubba, eftersom det inte fanns plats för dem inne i härberget. I samma trakt låg några herdar ute och vaktade sin jord om natten. Då stod Herrens ängel framför dem, och Herrens härlighet lyste omkring dem, och de greps av stor förfäran. Men ängeln sa till dem, var inte rädda. Jag bär bud till er om en stor glädje, en glädje för hela folket. Idag har en frälsare fötts åt er i Davids stad. Han är Messias, Herren. Och detta är tecknet för er. Ni ska finna ett nyfött barn som är lindat och ligger i en krubba. Och plötsligt var det tillsammans med ängeln en himmelsk här som prisade Gud. Ära i höjden åt Gud och på jorden fred åt dem han har utvalt. När änglarna hade farit ifrån dem upp till himmelen sa herdarna till varandra, låt oss gå in i Betlehem och se det som hänt och som Herren har låtit oss veta. De skyndade iväg och fann Maria och Josef och det nyfödda barnet som låg i krubban. När de hade sett det berättade vad de hade sagts till dem om detta barn. Alla som hörde det häpnade över vad herdarna sa. Maria tog allt detta till sitt hjärta och begrundade det. Och herdarna vände tillbaka det och prisade och lovade Gud för vad de hade fått höra och se. Allt var så som det hade sagts dem. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Ära i höjden åt Gud och på jorden fred åt dem han har utvalt. Vi kan behöva lite klang och jubelföreställning i vår tid. Och det får vi. I julnatten är det klang och jubel. Änglarna som ger oss denna glädje mitt i mörkret. Plötsligt lyser det upp. Mörkret är skingrat när himmel och jord förenas, när Gud blir människa. Och vad gör vi när Gud blir människa? Vad gör änglarna? Jo, änglarna, de prisar Gud. När det största undret sker, är inte Guds änglar passiva åskådare, utan de lovsjunger och tillber.
Förvisso står de alltid inför Guds tron, men nu märks det också på jorden. Gud ger genom sina änglar sig till känna och ger till känna att frälsaren är född. Och då Jesus är Gud, ska Gud naturligtvis ha äran. Vi får, likt herdarna, förundras och stämma in i kören. Denna natt är främst en hyllning till Gud. Men änglarna inte bara lovsjunger och tillber Gud. De kan liksom inte hålla sig, utan de vill också välsigna människorna. De som Gud har utvalt. Fred åt dem han utvalt. För Gud vill ju människan. Gud vill ju dig och mig. Gud vill det mänskliga. Och därför blev han också människa själv. Fadern kan inte själv göra det. Men genom sin son blir han människa. De utvalda, vilka är då de? Ja, det är ju först Jesus naturligtvis. Men det är också Maria och Josef. En familj. Ja, den heliga familjen. Som får återspegla Guds tanke. Far och mor, son, barn. I Jesus blir vi så alla utvalda. När vi tror på honom, när vi nalkar stallet, när vi går dit för att se och bara vara med, blir vi så alla utvalda. Och vi kan visa på och leva ut den fred som änglarna önskade oss. Vi får bli en familj av människor som hela tiden växer. Och freden blir möjlig genom den familjen. Den fred som så många längtar efter är oss given i Jesus. Ängeln försäkrar också, var inte rädda. Hur skulle de där enkla herdarna kunna vara något annat än rädda inför det här plötsliga och stora som hände i natten? Och du och jag är också rädda från och till. Vi kan känna rädsla inför framtiden. Inför det annorlunda. En del är rädda mer än andra. Och då får man vara till för varandra. Men vi får också släppa kontrollen över det vi inte kan styra över. I orons centrum i Mellanöstern, i Betlehem, är det verkligen oroligt. Men det är just där som friden föds, bokstavligen. Och vad är det då för frid som ängeln talar om, som ängeln önskar? Ja, det är inte en frid som en klapp på axeln, du ska se att det går bra. Utan det är Guds närvaro i sin son Jesus Kristus. Så viker rädslan när vi likt herdarna går iväg. När vi har sett, när vi har varit där,
men också reser oss upp och går. Och när vi tillber, och när vi med en stor glädje i hjärtat går framtiden till mötes. Ära vare Gud i höjden och på jorden fred åt dem han har utvalt. Ja, ära vare Fadern och Sonen och den helige Ande, så som det var av begynnelsen, nu är och skall vara, från evighet till evighet. Amen. Låt oss nu alla stämma in i kyrkans tro enligt den nicenska trosbekännelsen. Jag tror på en enda Gud, allsmäktig Fader, skapare av himmel och jord, av allt vad synligt och osynligt är, och på en enda Herre, Jesus Kristus, Guds enfödde son, född av Fadern före all tid, Gud av Gud, ljus av ljus, sann Gud av sann Gud, född och icke skapad av samma väsen som Fadern, på honom genom vilken allting är skapat, som för oss människor och för vår salighets skull har stigit ned från himmelen och tagit mandom genom den helige ande av jungfru Maria och blivit människa, som och har blivit för oss korsfäst under Pontius Pilatus, lidit och blivit begraven, som på tredje dagen har uppstått efter skrifterna och stigit upp till himmelen och sitter på Faderns högra sida, därifrån igenkommande i härlighet till att döma levande och döda. På vilkens rike icke skall vara någon ände, och på den helige ande, Herren och livgivaren, som utgår av Fadern och Sonen, på honom som tillika med Fadern och Sonen tillbedes och äras, och som har talat genom profeterna, och på en enda helig, allmännelig och apostolisk kyrka. Jag bekänner ett enda dop till syndernas förlåtelse och förväntar de dödas uppståndelse och den tillkommande världens liv. Amen. Det hörs ett barns skrik i natten, en nyföds första ljud. Den gråten bär en hälsning till oss från himlarnas Gud. Tysta gick vi i mörker, vår framtid saknade hopp. Nu öppnar Gud våra ögon.
Låt oss be. Herre, du som låter våra liv få vara dyrbara i dina ögon. Högre än himlen når din godhet och till skyarna din trofasthet. Samtidigt så är du närmare oss än våra egna tankar. Vi ber nu att få lämna de böner till dig som du vet finns i vart och ett av våra hjärtan. Herre, hör vår bön och låt vårt rop komma inför dig. Tack för att du griper in i vår tid för att världen ska få frid och fred. Vi ber den här julnatten om besinning och om modiga beslut för världens ledare. Låt höjder och berg få bära fredens frukter mitt bland maktfullkomlighetens ogräs. Du som lät stjärnan lysa över det enkla, sårbara och utsatta barnet och som blev till större glädje än världen och starkare än alla världens makter. Herre, grip in och förbarma dig över oss alla. Och hjälp oss att stå kvar i hoppet om att du är med oss i precis allt som sker. Herre, hör vår bön och låt vårt rop komma inför dig. Vi kommer till dig, Herre, och ber för hela den världsvida kyrkan. Låt din kyrka i hela världen, över traditioner och gränser, få kraft och vishet genom ditt löfte att Jesus har kommit med budskap om fred. Vi ber för vårt land och för din kyrka här. Hjälp henne att vara ett salt och ett ljus för människor. Och att vi var och en får bära den frukt som visar på glädjens omvändelse och medmänsklighet. Vi ber om en ny väckelse i vårt land, där ditt ord får gripa tag om allas våra hjärtan. Herre, låt den här helgen få bli en start på en längtan efter sanning och frihet. Tack för allt vi får ge och ta emot här i Johannebergs församling. Här, mitt i kyrkan, vill vi den här natten ställa krubban i kyrkan och ge plats åt dig. Så att vi alla kan få samlas och förundras över ditt ljus i vårt mörker. Vi ber för var och en av oss här i kyrkan idag. För dig som är hemma och lyssnar. Tack för att du har skapat oss, Herre, och kallat oss till liv och tjänst. Och att du har sått ditt frö i var och en av oss. Vi ber nu tyst för dem som vi särskilt tänker på. Herre, hör vår bön och låt vårt rop komma inför dig. Tack, Herre, för att du håller oss och vår tid i dina goda händer och att du bevarar oss alla genom din son Kristus Jesus. Amen. Thank you.
lyft era hjärtan till Gud. Låt oss tacka Gud, vår Herre. Ja, sannerligen du ensam är värd vårt lov, allsmäktige Fader, helige Gud. Dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus, vår Herre. Ty så älskade du världen, att du lät din son bli människa för vår skull. I honom är vi ditt folk, frälsta från mörkret till ditt underbara ljus. Därför vill vi med dina trogna i alla tider och med hela den himmelska härskaran prisa ditt namn och tillbedjande sjunga. Lovad är du himmelens och jordens Herre, så älskade du världen att du gav den din enda son, för att de som tror på honom inte ska gå under utan ha evigt liv. Vi tackar dig för den frälsning du berett oss genom Jesus Kristus. Sänd din ande i våra hjärtan att tända en levande tro. Helga också genom din ande detta bröd och vin, gåvor av jordens frukt och människors arbete som vi bär fram inför dig. Och låt oss genom dem få del av Kristi kropp och blod. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det, gav åt lärjungen och sade: tag och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han kalken, tackade, gav åt lärjungarna och sade: drick av den alla. Denna kalk är det nya förbundet genom mitt blod, som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Stort är trons mysterium, din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Helige Fader, vi firar denna måltid till åminnelse av din sons lidande och död, uppståndelse och himmelsfärd. Av livets bröd och välsignelsens bägare ger du oss att äta och dricka in till den dag då han kommer åter i härlighet. Vi ber dig, se till hans fullkomliga och eviga offer, med vilket du har försonat världen med dig själv. Låt oss alla genom den helige ande förenas till en enda kropp och fullkomnas
till ett levande offer i Kristus. Genom honom och med honom tillhör dig Gud Fader allsmäktig i den helige andes enhet. All ära och härlighet från evighet till evighet. Amen. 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 I den helige ande och med alla dina trogna ber vi den bön som din son har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter är en delaktighet av Kristi kropp. Så är vi fastän många, en enda kropp, ty alla får vi del av ett och samma. Herrens frid vare med er. Se Guds lamm som tar bort världens synd. Det är alltid rätt. Kristi kropp och blod för dig utgivet. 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 Kristi kropp.
Vi har tagit emot Herren Jesus Kristus, hans kropp och blod. Han bevarar oss till evigt liv. Amen. Låt oss tacka. Gud vår Fader, vi har här tagit emot barnet som föddes, sonen som blev oss given. Låt din härlighet, din frid och din stora glädje helt fylla oss. Genom honom Jesus Kristus vår Herre. Amen. Han som genom Kristi födelse har förenat himmel och jord, fylla er med frid och god vilja och en gång låta er sjunga lovsången i den stora himmelska församlingen. Och må välsignelse från Gud den allsmäktige, Fadern, Sonen och den helige Ande komma över er och förbli hos er för alltid.